Där 32,47. Sen i' och i' bis. Så har vi a där. I är lika med x upphöjt till negativ 3. Så i' måste vara negativ 3, den går ner. X upphöjt till negativ 3 minus 1, är det negativ 4. I bis. Så har vi negativ 3. Multiplicerar med negativ 4, x upphöjt till negativ 4 minus 1 är negativ 5. Så har vi 12 x upphöjt till negativ 5. B. Vad har vi där? Y är lika med e upphöjt till 2x och därmed e upphöjt till 4x. Okej, okay, så y prim. K vill gå ner. Så 2 e upphöjt till 2x. Och därmed exakt samma. 4 går ner. Här är 4 e upphöjt till 4x. I bis. 2 där igen går ner. Så har vi 2 gånger 2 är det 4 e upphöjt till 2x. Och sen 4 gånger 4 har vi 16 e upphöjt till 4x. Vill man omvandla den här utan negativa exponent så har vi i prim är lika med negativ 3 dividerat med x upphöjt till 4. Den här så har vi i bis är lika med 12 dividerat med x upphöjt till 5. Så.